Sabalenka being crowned champion, once again showing the world why he is the greatest. Left hook on the temple, unbelievable. We start with a special showcase bout. It's an absolute monster of a lightweight. She wasn't going for goal, but she'll happily accept it. It's gone all the way through, and look at this! Chewinga! Did you dare write Barcelona off? The career of one of the all-time greats is all but over. He must come back. Goal! Uma oportunidade de dizer alguma coisa que eu acho que nunca disse. Let's get this party started. NFL Game Pass is now exclusively on the Zone. Let's get this thing going. Watch every game, plus the playoffs and Super Bowl. To the end zone. What a play. It's your all-access pass. How you fight a southpaw. Well on his way to coming back. Katie Taylor does it again. Look at the emotion. The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Join the Visa Fan Zone on the Zone for the knockouts of the UEFA Women's Champions League. Test your trivia, vote in polls, win amazing prizes, including a VIP trip to the final. Joining is simple. Head to the DAZN app on your mobile or on the web, DAZN.com/womensfootball. Sign up, select a UWCL game, and get involved live and for free on DAZN, the global home of women's football. Hejsan och varmt välkomna till Göteborg och Häcken mot PSG. Detta som är den första av två möten i kvartsfinalen i Champions League. Och ni ser matchen här på DAZN, Global Home of Women's Football. Ja, det är 5 grader i luften. Ganska så fuktigt i luften. Och fullsatt här på Bravida Arena. Här har ni slutspelsträdet dit Häcken alltså tagit sig. De kommer möta PSG här i kvartsfinal i dubbelmötet. Och vinnaren i detta dubbelmöte möter vinnaren mellan Benfica och Lyon. I en eventuell semifinal alltså. Och det är en alldeles underbar atmosfär här. Och någonting som spelarna kommer att få njuta utav. Och ni ser, de är alldeles strax på väg in här också. PSG-spelarna här, närmst bild. Marcus Bylen heter jag och kommer att vara med här under kvällen. Vägen fram för dessa lag.
till kvartsfinalen har varit ett gruppspel. Och för PSG så började det riktigt illa i gruppspelet med två raka förluster innan de lyckades vända på det och vann sin grupp före Ajax, Bayern München och Roma. BK Häcken kom tvåa i sin grupp. Endast Chelsea var före dem. Och Häcken kom före både Paris FC och Real Madrid. Tog sig alltså hit till kvartsfinal. De som inte varit i kvartsfinal sedan säsongen 2012-2013, då kända som Göteborg, förlorade då också mot franskt motstånd, mot JVC. Och nu kommer lagen ut. Och vi räknar med ett laddat möte här. Och vi hoppas att detta Häcken kan stå för en skräll. Ja, PSG har på presskonferensen igår och även i fransk media uttalat sig med stor respekt för detta svenska BK Häcken som alltså står för motståndet. Anna Anvegård har blivit varningsbelastad och kan alltså riskera avstängning till returen. Filippa Kurmark, Rosa Kafaji och Monica Josuba och Jennifer Falk är tillbaka in i elvan jämfört med senaste matchen, när de spelade i kuppen och vann 7-1 över Lidköping. Häcken som roterade i sin startelva då för att vila spelare i form till den här matchen. Häcken som haft lite små skavanker. Vi konstaterade när vi såg bänken där att Elma Nelhage är tillbaka från hjärnskakning. Filippa Kurmark är också tillbaka från ett litet skaduppehåll. Men dock så är Stine Larsen, Aisha Masaka, Anna Sandberg och Matilda Nildén borta från den här matchen med skador. Här har vi våran domare från Danmark, Frida Klarlund. Dömde ju Roma mot Bayern München 24 januari och har varit med den här säsongen, denna domare. Här har vi PSG:s laguppställning och de gör två förändringar där Jed Le Gilly går in på centralt mittfält och även Corbin Albert kliver in till höger i anfallet. Alldeles strax så är vi tillbaka och då är det avspark. UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Amazon. Ska vi komma igång med den här matchen? Vi är alltså redo för avspark. Häcken mot PSG här på The Zone. Global Home of Women's Football. Vi kommer även ha en fanzone här på The Zones plattform där ni kan interagera med andra tittare. Välj då den engelska sändningen här på plattformen ifall ni vill vara med och chatta alltså. Nu är vi igång med den här matchen.
smäller till direkt här och en PSG-spelare blir liggandes. Grasqueiro fick ont där. Aj då, där ska man inte hålla på att tappa bollen. Det finns ju en del spelare att se upp med här i PSG. Här förresten, en ny mittback i Iva Gaetino. Gaetino som kommit in här efter nyår. Spelar nu sin sjunde raka match från start, så verkligen slagits in i elvan. Titta lite extra på nummer 22, Tabitha Shewinga, som ni kanske känner igen. Spelade i Kvarnsveden i damallsvenskan. Var fantastisk under sina år i Sverige. Spelade 70 matcher i ligasammanhang och gjorde 83 mål. Otroliga siffror. Fysiskt väldigt stark och otroligt snabb. Anna Wik avancerar på sin kant. Tagning utav Larissi. Kafaji. Monika Josova. Igen. Gero. Det blir ingen frispark den här gången. Här har vi tränaren Mark Lind. Som inte ens lett laget i ett år, men det har blivit succé direkt. Kom ju mitt under sommaren förra året. Winga är snabb, det vet vi. Vad stark hon är också. Kör över Ivy Lewick. Ja, det där kommer bli något att se upp med. Man förstod ju redan när hon var i Kvarnsveden att det här är en spelare som är av världsformat. Den är bra, den hörnan. Larissi får undan. Ja, Larissi kommer att komma loss med den här bollen och här får PSG se upp. Det är en tunnel där av Larissi. Det kommer mera, det är Kossola. Josubaj med, Anvegård är med och det blir en hörna istället för Häcken. Joslan Prachör, tränaren för PSG, kom i juli 2022. Ja, Häcken har inte varit så framgångsrika när det gäller offensiva hörnor. Men här är det lite farligt. Men nu gäller det att se upp åt andra hållet då. Okej då. Se upp på Shawinga. Josuba hänger med. Ja, det kanske är just Josuba som kan matcha henne i snabbhet. Men inte i styrkan i tacklingarna.
Rajawi. Chawinga får inte riktigt tag i den där bollen. Finns inne centralt. Ingen frispark för PSG. Nu kommer en sån här omställning. Loic. Ja, Häcken är förberedda på att PSG kommer spela med en väldigt hög press. Och det ser vi direkt här. Brink. Ja, lite missförstånd här mellan Kosla och Rybrink. Ser ni PSG:s extremt höga press. Kosla. Där ska man inte tappa bollen. Här kan det bli farligt. Baltimore. Rensningen från Loic blir till en bra passning mot Anvegård. De tar sig förbi första pressen och så kommer Kafaji. Kafaji jagas. Klackar loss den. Här kommer Anvegård. Ja, hon la an bussan men fick inte till avslutet. Sandi Baltimore. Gero. PSG-spelare är liggandes, men PSG själva spelar inte ut bollen. Kosla. Albert. Rajawi. Rajawi med lite yta. Rybink blir som bryter. Tar hjälp av Falk. Chawinga kom från offside. Farlig passning. Den går fram. Ja, det är lite farligt här faktiskt. Vi ser pressen ifrån PSG. Falk väljer det längre alternativet nu. Andra bollen är viktig och den vinner PSG. Gero. Kershawi. Kershawi kommer runt med det där inlägget som är bra. Kershawinga får ingen bra träff på bollen. Kershawinga igen. Hon har bra skott med vänstern. Ja, Kershawinga. Om det är någonting man ska säga om henne också så är det att hon är extremt vänsterfotad. Nu fick hon ju skottläge med vänstern. Det är överraskande att hon inte fick till avslutet alls. Mycket bra. Mycket bra vändning utav Fosdalsa. Här kommer Hanna Wik.
Hon vill ha bollen där, Kafaji, men passningen kommer bakom henne. Josuba. Mycket bra släpp där. Titta på Kafaji, vilken touch. Gaetino blir överspelad. Här kommer Kafaji. När Almeida läser henne. Kashawi. Corbin Albert. Winga med fart. Och så Albert. Hade tid på sig men tappade bollen. Kafaji. Josuba. Hallegård tappar bollen. Chawinga. Tappar också den. Josuba kan springa ifrån Gaetino, som dock är snabb. Gaetino bryter den passningen, eller touchen. Han var uppskriven som mittback men verkar spela högerback ikväll. Se upp nu. Baltimore. Oj, det är mycket bra touch där. Hanna Wik försöker hänga med och gör det också. Josuba. Hade lite tur. Larrysey. Två spelare är skadade och då väljer domaren att blåsa. Josuba. Runt i sin fot. Hon har haft lite problem mot Växjö. Blev hon utbytt skadad. Och Kronen har också ont efter denna duell. Tycker det ser ut som att det ska göra mycket mer ont för Josuba först. För er som ser matchen på Dazons plattform, vill ni se matchen och samtidigt delta i vår fanzone och chatta med andra tittare, så får ni gå in på den engelska sändningen.
riktigt bra här av Häcken. Ja, Häcken har till skillnad mot många av de andra matcherna de spelat, här har de betydligt svårare att komma ur PSG:s press som nästan är över hela planen. Samora. Ska Falk ta den? Returen klockan 21.00 nästa vecka på torsdag, skärtorsdagen. Missa inte det här på The Zone. PSG är då hemmalag. Och vi hoppas, vi håller alla våra tummar för att det här dubbelmötet lever in i andra matchen. Det är ett Häcken som har sålt två centrala mittfältare här under uppehållet. Marika Bergman Lundin och Elin Rubensson har lämnat. Falk. Kossola. Lite onödigt av Kossola att spela bollen ifrån sig där på första tillslaget. Nu är det Häcken som drar på sig en frispark. Kashawi får ont också. Oj, det blir varning också. Blir det på Anvegård? Då är hon avstängd i så fall. Aj, aj, aj. Det där är riktigt illa för Häckens del. Nej, det är inte Anvegård. Det ska vara Stalsa Sörensen, säger sekretariatet. Avvaktar där. Till Almeida. Dumt slagen. Nicken går dock i en båge högt över. Via en Häckenspelare. Dags för ny hörna i så fall. Kort hörna denna gången. Oh, Karchaoui får läge. Och där är Jennifer Falk strålande. Sakina Karchaoui nära sitt första mål i årets Champions League-spel. Ja, det är inte en helt tokig träff hon får ändå. Tredje raka hörnan. Baltimore slår in den. Kronen. Chawinga. Slår in den på nytt. Josoba. Vik hinner upp den. Men den går ändå inte bort. För här är Karchaoui. Karchaoui på överlappet. Och det är ett fint inlägg. Häcken är riktigt illa ute nu. Den bollen är ut över linjen. Tack och lov för Häckens del. Ja, det blev farligt där med tre raka PSG-hörnor. Bollen var inte ute. Det är offside de dömer här. Det är Karchaoui som är överlappet. Var offside. Oj, mycket bollinnehav för PSG. 64%.
öronen. Yusubay nog på den där. I så fall blir det en fjärde PSG-hörna. Ja, Yusubay skrattar åt det där, men jag tror att det är korrekt dömt. Skruvad. Och Häcken får inte bort den. Krönen skjuter. Karshawi följer med upp. Och blir nedgjord av Larissi. Fastnar kortet i fickan hos domaren eller kommer upp här. Det är gult kort på Larissi. Hon riskerar dock inte avstängning. Ska vi säga att det är VAR inblandat i den här turneringen nu. Kommer inte att kliva in här dock. Karshawi slår en utåt skruvad boll. Och där är Chawenga. Bra räddning och bollen i mål. 1-0 för PSG i den 23:e minuten. Chawenga är där och spelar fram. Och bollen går retfullt in över mållinjen. Gaetino. Eller De Almeida. Vem är sist på bollen här egentligen? Det är Chawenga. Och så är det Gaetino. Almeida är aldrig där och touchar den. Utan det är Eva Gaetino. Nyförvärvet. Dessvärre 0-1. Det har hängt lite i luften. Hon som gör sin första match i Champions League här ikväll. Och det blir en VAR-koll på det här. Det är det sista som kan rädda Häcken. Det verkar som att det kommer snabbt besked här. Målet är godkänt. Ja, nu är det viktigt för Häcken att inte låta det här rinna iväg. Bra agerande till slutet av Lewick som petar bollen till en ny hörna. Ja, nu börjar det kännas riktigt illa här för Häcken. Den inåtskruvade bollen. Skarvas vidare, här är Chawenga, här är Karshawi som dundrar den högt över. Tillåts avancera. Ska det bli en snabb replik, Häcken. Kossola. Det är Almeida nickar undan. Karshawi.
Karsovic. Och hon kommer inte riktigt loss ur Häckens press där. Katarina Kosola. Ja, det är bra. Det är Anvegård som dock inte når den efter det där ihopslaget. Går ni in på Fanzone här på Dessons plattform så kan ni vinna en personlig hälsning från en spelare. Gå in och peppa spelarna och lagen i kommentarsfältet där i chatten. Det är Almeida. Oj, oj, oj! Det är Almeida sätter ju sin målvakt i stora problem där när Larissi kommer med fart. Men det är såklart målvakten som frispark. Dömer offside här. Det är ju riktigt, riktigt tungt ifall det blir ett andra gult kort här på Larissi som alltså precis fått ett gult. Jackie Kronen är fram hos domaren och jag tror säkert att de försöker tjata till sig att det ska vara ett rött kort här på Larissi. Kronen må ha rätt, men det är ju faktiskt De Almeida som är problemet i den här situationen. Hennes nick hem till målvakten är ju nästan till en katastrof. Spark för PSG och målvakten Katarzyna Kyocinek. Farligt bolltapp. Domaren ger ingen frispark. Kosola bryter. För att vara slut på de här misstagen, Häcken. Karsawi. Karsawi på överlappet. Häcken har ju tränat mot sina egna pojkakademi lag för att testa på snabbare spelare och ett lag som kommer med hög press. Ska alltså försöka efterlikna PSG på träningarna. Fått bra sparring där. Gaetino. Winga, Karsawi mot Kosola, lurar henne. Karsawi får yta. Där borta Josova. Lögeli står för motståndet. Bolltapp igen för Häcken. Och det kommer ett skott, men det lämnar en del att önska. PSG verkligen få till sitt spel och Häcken har väldigt svårt att komma någon vart.
Falk. Oj, Andegård vinner boll. Kafaji. Och så Josoba. Det här är ett läge. Andegård är med. Josoba tar det själv. Ah, Josoba blir lite för sugen själv på att avsluta där. Men titta på Kafaji. Den där vändningen. Lurar bort kronen innan de spelar fram. Tapp här av Häcken och nu gäller det att hålla koll på Chawinga. Sakina Kashawi igen. Samora. Det är Almeida. Kurmark håller den i laget. Fostalsa. Nej, hon har inte haft en så lyckad kväll så här långt. Bra vägspel mellan Kurmark och Hannavik. Anvegård. Vilken vändning av Anvegård som sätter bollen framåt. Chawinga. Baltimore. Kashawi. Komma ihåg att tre stycken i PSG:s backlinje, Kashawi, Samora och De Almeida, är avstängda ifall de får varning här ikväll. Kronen pressas. Bra utav Rybring, kliver in framför och bryter. Bra av Andegård dessutom. Larrissey. Överarbetar dessvärre den situationen. Det fanns möjlighet att spela bort bollen. Får Häcken lite mer utdelning med sin höga press. Felpassning där av Albert. Den amerikanska landslagsspelaren.
Jaki Kronen är nu sittandes, en av de givna i den här startelvan. Mycket bra räddning av Jennifer Falk i första läget, men såna där returer ska de inte få slå in ostört. Måste få hjälp av sina backar där, och det har hon haft genom hela gruppspelet. Ja, kylsprayen är i full gång. Ser ni där? Det här behöver inte vara dåligt för Häcken denna paus, för här är det ju full aktivitet på bänken, både från assisterande tränaren Bree Campos, men också självklart från huvudtränaren Mark Lind. Frågan är om PSG tvingas till ett byte, för här haltar Kronen. PSG som har lite avbräck inför den här matchen. Ramona Backman är inte med. Katoto inte heller med. Pico, första målvakten, inte med. Och sedan tidigare Dudek och Jean-François. Eller första målvakt och första målvakt. Det ska sägas att Constance Picot och målvakten som står idag, Kjöcinek, de delar helt lika på målvaktsposten, kan man säga. Kossola testar ett inlägg. Målvakten stannar inne. Och här, Kurmark. Andegård finns centralt. Kafadji drar den högt över. Andegård går omkull och Häcken har en jättechans att kvittera. Det är en suverän passning utav Rosa Kafadji. Alldeles underbar. Och det är en solklar straff. Och frågan är om inte det borde varit gult kort dessutom. För det är en klar och tydlig knuff. Ja. Diniba. Samura drar på sig en straff. Och Kafadji gör sig redo. Det kommer att VAR-granskas det här, men det tycker jag inte borde behöva granskas faktiskt. Kafadji missade en straffspark mot Paris FC. Ska hon slå en bättre straff nu mot Paris Saint-Germain? Fortfarande VAR-granskning här. Vi har inte sett tillräckligt med repriser för att se vad det skulle kunna vara de dömer för. Men här kommer Kafadji, hon är redo! Nej, hon
slår den på målvakten och mål! Det är räddning med returen i mål. Rosa Kafaji har kvitterat. Åh, med minsta möjliga marginal kvitterat. Och får inte riktigt till den där. Målvakten går åt rätt håll. Och det kommer i väldigt bra höjd för målvakten att rädda också. Hon är på den väldigt tydligt som ni ser. Men Kafaji är otroligt het och kastar sig fram. Ja, jag förstår att hon är besviken här, målvakten. Men Rosa Kafaji har gjort sitt fjärde mål i turneringen. Och nu blir det byte. In med en svensk bekanting. In med en tidigare göteborgare kan man säga. Like Marten spelade i Göteborg som det hette då. Så kärt återseende här. När en annan holländska kliver av. Jackie Kronen. Kan gå in och rösta i Fanzone här på The Zones plattform. Rösta på vem som är matchens bästa spelare här i första halvlek. För att gå in och rösta i Fanzone så måste ni klicka er ur den svenska sändningen och gå in på den engelska sändningen. Och sen helst komma tillbaka hit. Kan det här målet ge Häcken mer energi och mer kontroll i matchen? Vi hoppas det. För här kommer Kafaji i rätten och hon har ett bra skott. Rosa Kafaji! Men målvakten är med. Blir dessutom gult kort för straffsituationen. Och då är hon avstängd i nästa match. Så måste det vara. Like Martens. Slutminut i alla fall av ordinarie tid. Räkna med lite tilläggstid för vi har haft skadeuppehåll. Det skulle kunna bli upp mot 3 minuters tilläggstid här. Karshawi. 5 minuters tilläggstid till och med. Jennifer Falk. Utan problem tar hon det där inlägget ifrån Tiniba Zamora, franska landslagsspelaren.
Hallavik. Lyfter mot Fosdalsa. Ja, titta på Anvegård nu, Fosdalsa. Fosdalsa tar skottet själv. Johanna Fosdalsa. Ja, varför inte? Ja, fram tills målet så var det långa stunder PSG som var det bättre laget. Nu är det helt klart så att Häcken har vaskat fram ett par bra chanser. Och 1-1 känns inte alls orättvist. Kashawi gnäller hos domaren. Det där är någonting som de har pratat om i UEFA, att det ska bestraffas mer. Här tyckte Kashawi att det ska vara en varning. Skärper bedömningen av olämpligt uppträdande, har man nu sagt. Farlig boll, det är Almeida, men där är Jennifer Falk. Hon är så bra. Mindre än en kvart kvar släppte alltså PSG in det här kvitteringsmålet. Och det finns inga annat lag i Champions League-turneringen som släppt in så många mål sista kvarten i första halvlek. Det är femte målet de släpper in, PSG. Kafaji till Fosdalsa. Och chippar. Sista Häckenanfallet kanske. Kossola, härlig mottagning. Titta nu på Rosa Kafaji som har ett bra skott. Ska Kurmark testa. Kafaji. Anvegård. Se upp för Shawinga nu. Bra läst utav Wik. Katarina Kossola. Nu måste det ändå vara sista anfallet för Häcken. Det är Larissy. Försökte spela in den där. Och domaren blåser av för halvtid. Ställningen är 1-1 här i halvtid. Här har vi första målskytten, Eva Gaetino, och här den andra, Rosa Kafaji. Den lysande stjärnan i svensk fotboll just nu, Rosa Kafaji. Ja, 1-1 känns inte alls orättvist, tycker jag ändå. Glöm inte att gå in och göra er röst hörd i Fanzone. Det är fullt med aktivitet där. Massor av hejarop. Vill ni vara med där behöver ni gå ur den här sändningen och in i den engelska. Alldeles strax är vi tillbaka från den här sändningen. Men först har vi en kort paus. The UEFA Women's Champions League,
sponsored by EA Sports FC and Adidas. It's only gravity. It's only a setback. It's only a number. It's only a tackle. Just left home and moved to the city, and it's not quite going like you planned. I feel like I shouldn't have come here. Your sister says, "Babe, you're surrounded by 8 million people. Just go out and find some of them." So, you do. You dance. You sit in awkward silences. You kiss, and you laugh till it hurts. A world that seems so closed off now feels so full of possibilities. Tinder. It starts with a swipe. Spicy. Do you want some milk? No, sir. I can get you ice cream. It's no delivery fee. Bob? Get £0 delivery fee on all grocery orders. Uber One. Join to save on Uber and Uber Eats. It is a fixture like no other. Real Madrid versus Barcelona in El Clasico. Oh, brilliant. What a finish. That is unstoppable. Join the Visa Fan Zone on DAZN for the knockouts of the UEFA Women's Champions League. Test your trivia, vote in polls, win amazing prizes, including a VIP trip to the final. Joining is simple. Head to the DAZN app on your mobile or on the web, DAZN.com/womensfootball. Sign up, select a UWCL game, and get involved live and for free on DAZN, the global home of women's football.
Välkomna tillbaka till Bravida Arena här i Göteborg där vi tittar på höjdpunkter från första halvlek där PSG inledde sin press riktigt ordentligt i 19:e minuten när Karchaoui tvingade Jennifer Falk till den här fina räddningen. Fortsatte pressen och då skulle 1-0 komma. Jennifer Falk med en jätteräddning i första läget när Chawinga nickar. Men Häcken kan inte stå emot när Eva Gaetino petar dit returen. Ja, då var det 1-0 alltså. Tittar man på expected goals så är det faktiskt fördel Häcken. Sen i den 40:e minuten så började Häcken komma in i matchen på riktigt allvar. Titta på den här passningen. En underbar passning utav Rosa Kafaji. Anna Anve går omkull. Domaren dömer alltså straffspark. Och här under de sista nästan 10 minuterna med tilläggstiden inräknat så var Häcken lite grann av det bättre laget. Ingen jättebra straff av Kafaji men returen går i mål från henne. Och det är viktigt att vara just het på returerna. Fjärde målet i turneringen för Rosa Kafaji som nu är målskytt i 3 av de 4 senaste tävlingsmatcherna med det här laget. Josuba hade också ett läge däremellan och här ett läge för De Almeida. Men det är svårt att få kraft i det där avslutet när bollen redan är så lös där i luften. Svårt att få fart på den. Ändå en bra räddning av Jennifer Falk. Ska jag säga här att om man tittar på expected goals så har Häcken 1,7 medan PSG har 1,28. Så där är det lite fördel Häcken även om Paris har mer bollen av. Med det så tar vi en paus härifrån så är vi tillbaka alldeles strax med andra halvlek. Join the Visa Fan Zone on DAZN for the knockouts of the UEFA Women's Champions League. Test your trivia, vote in polls, win amazing prizes, including a VIP trip to the final. Joining is simple. Head to the DAZN app on your mobile or on the web, DAZN.com/womensfootball. Sign up, select a UWCL game and get involved live and for free on DAZN, the global home of women's football. It is a fixture like no other. Real Madrid versus Barcelona in El Clásico. Oh, brilliant. What a finish. That is unstoppable. Yeah! You're just flip your
You've just left home and moved to the city. And it's not quite going like you planned. I feel like I shouldn't have come here. Your sister says... Babe, you're surrounded by 8 million people. Just go out and plan something. So, you do. You dance. You sit in awkward silences. You kiss. And you laugh till it hurts. A world that seems so closed off now feels so full of possibilities. Tinder. It starts with a swipe. Hold on. It's only noise. Can Anthony Edwards live up to the hype? It's only rivalry. A little hard work. Only a kick. It's only a jump. Good morning, Mr. Jones. It's Sharon here. I've come to help you get washed and dressed. So it's very important that you explain everything you're doing to the patients so that they know exactly what to do. Your skills are more valuable than you realise. Teach part-time in further education and change lives without changing your career. Search Teach in Further Education. Okay. It's spicy. Do you want some milk? No, sir. I can get you ice cream. It's no delivery fee. Get £0 delivery fee on all orders. Uber One. Join to save on Uber and Uber Eats. UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Amazon. Välkomna tillbaka. Den andra halvleken ska sparka igång nu. Det är 1-1 mellan Häcken och PSG. Det är en oerhört spännande match här i ett relativt kyligt Göteborg. 5 grader i luften, men det regnar i alla fall inte. Och det är relativt vindstilla dessutom. Bara en sån sak. Annonserade i pausen. Här kommer Yusoba. Hanna Wik hinner upp den. Hanna Wik. Lite slarvigt här utav Häcken i passningsspelet, men tack vare att de är så högt upp i press så kommer inte PSG någonstans. Inte mottagningen att stämma. Som är PSG:s bästa målgörare den här säsongen med 14 mål i ligan. Vi får!
Mikke Martens, tidigare Göteborgsspelaren. Baltimore. Kalshawi. Nästan att Kafaji kommer loss där. Vik. Ska säga det också att vi fick bekräftat i halvtid här att Anna Anvegård blev varnad i första halvlek, så hon är avstängd i returen. Ska säga att det är även Tiniba Samura. Felaktigt inkast. PSG vinner bollen. Det är Almeida. Chawinga är snabb och kommer att vara först på den. Hon hinner självklart upp den där bollen vid sidan. Tagning där av Le Gilly. Nyförvärvet inför säsongen. Tillbaka i PSG efter en säsong i Real Sociedad. På den här sidan. Kalshawi. Baltimore. Bara var för långt fram där. Chawinga. Baltimore. Men Lewick får bort den. Kafaji. Att det är inkast för PSG, eller var det? Nu då, Larissi som haft jätteproblem i passningsspelet i den här matchen får ändå fram den här till Kafaji och nästan att hon får tillbaka den. Anvegård chippar mot Josoba. Mikke Martens. Chawinga, nu är det farligt. Bra utav Falk. Ja, hörni, ni kan gå in i våran fanzone och svara på den här frågan och vinna ett fint pris. Många mål gjorde BK Häcken i gruppspelet. Kalshawi var bästa spelare i första halvlek, har ni röstat fram.
kan faktiskt vinna en VIP-resa ner till Champions League-finalen. Om ni går in och svarar på den där frågan. Chawinga är offside. Chawinga. Där är det 2-1. Men det är offside, va? Det kändes lite för bra för att vara sant faktiskt. Det är självklart VAR-granskning. Det där ser ut att vara en korrekt bedömning av den assisterande domaren. Även om avslutet självklart är av världsklass. Se om det blir godkänt det här målet eller om det är så att den första bedömningen kvarstår att det är bortdömt. Det är såklart bortdömt. Få en fel touch i mottagningen och studsar upp på ens egna hand där, Albert. Albert som är riktigt tuff spelare. Tacklat väldigt mycket här i den första halvleken. 6 tacklingar så här långt. Chawinga mot Lewick. Chawinga är betydligt snabbare. Är den där ute? Ja, det är den. Kort hörna. Karshawi vill komma loss. Kafaji, Larissi, Fostalsa, Kafaji. Ja, hon är förbi med bollen. Frispark för Häcken, Rosa Kafaji. Hon är så svår att stoppa. Det Almeida missar. Hon har hjälp av lagkamrater. De här möttes ju förra säsongen i kvalet till gruppspelet. Då vann PSG dubbelmötet med 4-1. Ingen frispark för Häcken. Karshawi, en mot en mot Rybrink. Kanske vi som var duktig i första halvlek. Albert. Till en annan amerikanska, Gaetino. Ja, den där tar fall alla dagar i veckan när Baltimore skjuter. Winga når inte. Ja, det här tycker jag är en av världens mest underskattade målvakter. Jennifer Falk. Som under så lång tid visat vilken
världsmålvakt hon är. Det känns också som att hon håller på att bli Sveriges första målvakt också. Ja, Chawinga. Nu ska vi se. Ja, tydligt. Inga konstigheter. Inga problem. Hamnar en hel del ute mot just kanten och det tror jag Häcken är ganska bekväma med. Han har ju sin absoluta styrka i djupledsspelet. Larry C. Nej, hon har problem i passningsspelet igen. Chawinga i djupled. Falk kommer ut. Det är viktigt att Falk är med också. Här är Anvegård nu. Larry C. Nej, den hinner inte. Kanske Chawinga går omkull i kampen med Kossola. Vi spark för PSG. Katarina Kossola. Som nu startar sin 20:e raka tävlingsmatch för Häcken. Är mer eller mindre en av dem som tränare Martin måste ha i sin startelva uppenbarligen. Släpper på ett tillslag. En som vi inte sett så mycket av i matchen, tycker jag, i alla fall inte senaste halvtimmen, det är Grasgeiro. Lagkaptenen. Nu får de bollen. Baltimore får inte igenom sitt skott. Anvegård mot Cavaggi. Lyfter den mycket bra. Ja, det är bra läst också utav Karshawi. Nästa våg utav Häckenanfall. PSG-spelarna vädjar på handboll. Nu står Häcken högt upp med sin backlinje. Cavaggi. Ja, titta. Lurar Gaetino. Fostalsa. Tillbaka till Cavaggi. Här är skottläget! Ja, den styr via en spelare och det är synd. Det är riktigt synd. Thank you.
Chansande boll mot Chawinga. Nu tar de fart. Och titta! Här är hon förbi Loic. Och nu är det 3-2-läge. Där inne är Baltimore. Och nu då? Lögeli! Och undan ifrån lagkaptenen Kurmark. Alltså där får inte Häcken gå bort sig. Får stalsa till Kafaji. Som ändå får med sig den där på något märkligt sätt. Som vill ha frispark också. Starkt mottaget. Yusuba till Kafaji. Det är som att hon har ögon i nacken där. Vet att Albert kommer. För nu kommer Johanna Fostolsa, men hon missar passningen till Larissy. Vilken möjlighet för Häcken att faktiskt ta ledningen. Tidigt inlägg av Kosola. Och där är hon, den långa målvakten Kjöcinek. Hörrni, så här. Det här var rätt svar. Häcken gjorde 6 mål i gruppspelet. Men häng kvar i fanzone i den engelska sändningen. För Häcken behöver ert stöd. Gå in och gör er röst hörd. Och ni kan vinna fina priser. Signera tröja för en av spelarna. Här är Larissy! Åh, den är ju fri den för en stund! Den är ju fri inne på mållinjen. Larissy. Och hon tappar den. Yusuba är inte tillräckligt långt framme. Bollen, det kan bli någonting. Ja, de får ett inkast här på offensiv planhalva. Ja, jag undrar om det inte är Larissy som kommer att få lämna nu. Felicia Skröder kommer in. Hon har visat fin målform senaste tiden. Det blir så. Larissy kliver av. Skröder som gjorde mål mot Växjö i kuppen. Gjorde 2 mål senast mot Lidköping. Helt allmänt har de visat bra form. Tonåring endast. Första bytet för
Häcken är ett faktum. Och nu kommer Lieke Martens. Lieke Martens skär in, men där är Jennifer Falk. Ja, Lieke Martens som haft en sån otroligt fin karriär med spel i både Barcelona och PSG. Men är väl på väg ner i karriären och har passerat Zenit. Skröder, nära att hon kommer loss ifrån Nadia Almeida. Åh, vilken mottagning av Hanna Wien. Gaffardi, också bra mottagning. Domaren säger att det inte är frispark. Publiken buar. Kershawi utmanar Kossola. Bollen kommer in och där är Jennifer Falk. Ja, vi har en high five här med Hanna Wik. Tackar för samarbetet. Jennifer Falk som är en av dem i Häcken som spelat varje minut i säsongens Champions League. Hon är också den målvakt i den här turneringen med fjärde flest räddningar. 29 stycken i förr ikväll. Precis som i första halvlek så har PSG inlett med väldigt mycket boll. 68% i bollinnehav här i början på andra halvlek. Står verkligen det här första mötet av äger. Vilket lag ska våga gå för 2-1? Häcken har ju sagt till sig själva att de måste våga gå för en seger här på hemmaplan. Chawinga bröstar ner den. Kershawi. Gaetino. Snyggt. Oj, oj, vad läckert. Och får tillbaka den såklart av Skröder. Sen tar det stopp när Albert går in och vinner den tacklingen. Martens gör sig rättvänd och hittar Chawinga som smyger in bakom Rybrink. Där fanns inte riktigt kommunikationen de emellan. Nu har PSG kommit till 15 avslut i den här matchen. Det är mer än vad de brukar komma till. De har ett snitt på 13,5 skott per match. Du överarbetar den situationen lite, men du får mer i inkastet. Fler byten är på väg. Monika Josoba har spelat färdigt. Även Kurmark som är tillbaka på skada kan inte fortsätta. Ruby Grant in och nyförvärvet Alice Bergström.
Jag tycker att Ruby Grant är en försvagning av det centrala mittfältet i Häcken nu, men det är uppenbart att Kurmark inte orkar mer sådär efter hennes skadeproblem. Alice Bergström ska bli mycket intressant att se. Hon är en sån där spelare, så när hon får bollen på kanten, då gillar hon att gå på mål. Oj då! Oh, det är så nära att den där studsar fram till Andegård. Bergström tar platsen på höger mittfältet, Skröder tar vänster mittfältet och Andegård är nu nia i anfallet. Och här är också BK Häcken på väg fram. Bergström är med. Första bollmottagningen, det blir en möjlighet där inne. På väg att bli en möjlighet direkt, och nu ska vi se om Häcken är med i hemjobbet också, för det måste man vara. Här kommer Vangsgård som precis kommit in. Här är inlägget. Här är Chawinga! Och där är 2-1. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Jag kan inte tänka mig att VAR kommer döma bort det där. Det är Häcken som går fram med för många spelare. Lieke Martens vinner luftduellen. Och andra bollen trycker såklart Chawinga dit fram till sitt fjärde mål i Champions League-turneringen. Hon får kram om en annan svensk bekanting. Amalie Vangsgård som kommit in istället för Le Gli. En intressant sak med Vangsgård är faktiskt att hon har aldrig varit med om att vinna mot Häcken. Förlorade 0-2 och 1-5 under sin säsong i Sverige. Man kan säga att hon är första inhoppare i PSG. Hon är inte given i elvan, hon är så kallad supersub. Häcken samlar sig här. Där PSG har ett skadeuppehåll. Chawi. Går till sidan av planen. Ja, det är väldigt intressant läge i matchen nu, för man ska komma ihåg, det är ett dubbelmöte. Häcken bör inte satsa allt framåt nu och riskera att släppa in ett 1-3 mål. Att förlora 1-2 här på hemmaplan är ingen katastrof. Skröder är på väg fram. Bollen till Kafaji. Vad svår boll att ta ner. Lieke Martens. Chawinga. Baltimore. Spelar till Martens som också har ett bra skott. Mycket fin touch av Andegård. Går bort sig lite grann och nu måste de hem här i Häcken. Det var Kossola förut och ingen annan. De har bytt kant här på något sätt.
Mycket fint släppt av Skröder. Oj, den går ju fram. Det är Skröder, men har inte farten uppe. Bra läst av Gaetino. Ännu lyftning in. Vike Martens får inte mottagningen att stämma. Ja, Häcken har gått ner på en fembackslinje nu. Bergström, kan de försvara här? Chawinga finns där inne. Skröder är loss och det är två mot en. Här då Kafaji, kan du orka? Gaetino är där och bryter. Ja, Bergström går in som högerback här i matchen. Det är inkast för PSG och det gillar inte publiken. Kan spela undan till Wik. Wik som är mer utav en ytterback än en back i en trebackslinje så att säga. Titta på den vändningen av Anvegård. Här kommer Kafaji fram. Kan de bli tvåmålsskytt? Det är nära och det är ytterst nära självmål dessutom faktiskt när det är Almeida är där. Alltså när Anvegård och Kafaji hittar varandra, då är det fotbollsgodis. Det är så nära att den där kan studsa in i eget mål. Häcken har haft problem på offensiva hörnor och har inte gjort mål där på väldigt länge. Det är Rybing faktiskt som slår den. Mittbacken. Och den är bra slagen. Baltimore eller Grant. Baltimore är före. Kafaji går och pressar och pressar. Och här kommer väl en inspark. Ja, publiken håller inte med om det. Ja, PSG är ett väldigt formstarkt lag. Obesegrad i de 19 senaste matcherna. 14 segrar och de 19 har också blivit. Så det är ingen skam för Häcken att förlora den här matchen om det nu blir så. Häcken har ju också visat att de är väldigt starka på bortaplan. Tog ju poäng mot Chelsea till exempel. Besegrade Real Madrid och besegrade Paris FC. Vangsgård. Martens.
Baltimore. Träffar inte mål. Ja, Bergström når inte. Ska få en varning här, eller är det är bara en tillsägelse för maskning? Oj då, bolltapp och Kafaji drar till! Ja, Rosa Kafaji visar att henne tillslagar riktigt bra. Det kanske är just hon som ska ha målchanserna här på slutet om det ska bli någonting för Häckens del. Rosa Kafaji eller Anna Anvegård. Nu inne på mållinjen här. Anna Anvegård det där. Ja, nu hänger det ju en frispark för PSG i luften här. Det känns som det ofta blir så. Ska de slå den här mot den bortre stolpen som senast? Det ska de. Gaetino får undan och här är Baltimore. Grant. Lewick. Till Grant igen och så vill Kafaji ha den och hon får den också. Men touchen stämmer inte. Nu tar det lång tid här och det är... Så här det är. Det är bara att hugga i sig. Hörrni, vi kan gå in i fanzone och rösta fram matchens lirare. Gröder med mottagningen som är bra. Men det blir offside. Ja, det är svårt att se faktiskt, men det kan mycket möjligt vara så. Här tar det lång tid igen. Ska inte säga att domaren har gjort en dålig match, men jag tycker det är lite synd att vi inte kan få en av Europas toppdomare till den här matchen. Jag tror Häcken hade vunnit på det. Det hade varit till Häckens fördel. Vangsgård. Anna Wik och Kossola. Kossola som alltså fått byta position här under matchen. Bra där. Bra släppt av Kafaji till Anvegård som vanligt.
Grant. Mycket kamp nu. Grant drar på sig frispark. Ska PSG hålla i bollen resten av matchen? Grant. Det är över 6000 åskådare på plats. 6316. Fullsatt. Det är nästintill fullsatt. Vi får väl alltid debattera vad som är fullsatt, men det rapporteras att det är fullsatt från Häckens sida. 6316. Fem minuters tilläggstid är också annonserat. Vangsgård, ska hon söka en hörna? Hon som vann skytteligan i damallsvenskan. Gjorde över 20 mål. 22 stycken, närmare bestämt. Chicky ersätter nu Rosa Kafaji här i slutet. Hon är trött, hon har sprungit mycket. Kafaji som blev målskytt. Anna Chicky var borta från spel i över ett år på grund av korsbandsskada. Nu är hon inne igen. Trivs bäst på höger mittfältet, som kan vika in med sin vänster fot. Vangsgård. PSG förbereder byte och genomför det. Ut med Sandi, Baltimore. Och domaren vill ha av henne
där borta. Hon följer inte domarens instruktioner här, tycker jag. Det är faktiskt värt ett gult kort. Domaren pekar, där ska du gå, där ska du gå. Ändå så går hon inte riktigt dit. Här tycker jag den danska domaren är för snäll. In med Fassör. Som var med i VM förra året. Väntar på det stora genombrottet. Procent av spelet har varit på Häckens tredjedel av egen planhalva. Så de har varit tillbaka tryckta. Men de här långa bollarna, kan det bli någonting av? Här kommer Ruby Grant, men hon får den för långt ifrån sig. Och lyckas inte med första touchen. Gero spelar hem. Chiki upp och pressar. De Almeida slår långt. Rybrink. Skröder går upp. Andra bollen tar PSG hand om. Chawinga. Chiki. Det är så att tiden börjar rinna iväg här. Kan det komma en boll in i straffområdet? Kossola hittar Fostalsa. Hanna Wik lyfter den sista gången. Skröder det där. Det är Almeida. Och nu då? Ja, det blir ingen vidare avslut. Men det blir en boll på mål. Ruby Grant får inte till någon rejäl träff. Det där är en boll som Anvegård egentligen borde ha fått avsluta på. Hon har kapaciteten att göra mål på en sån där volley. Domaren tittar ner på klockan. Det finns tydligen tid kvar. Men inte mer än så där. Och matchen är över. Och det är fördel PSG inför returen i Paris på skärtorsdagen nästa vecka. PSG är segrare. Med två mål mot ett här i första mötet. Ett PSG som nu har under den här säsongen 10 segrar. 6 oavgjorda och endast en förlust på bortaplan. I alla tävlingsmatcher. BK Häcken måste nu åka ner till Paris och vinna. Rosa Kafaji, målskytt för Häcken. Ett kvitteringsmål i 42 minuten efter att Gaetino gett dem ledningen. Och Tabitha Chawinga gjorde segermålet och blir alltså utsedd till matchens lirare i DAZN's fanzone. Och tolkar det här rätt så var det Häcken som fick mest positiva kommentarer. Det var ju positivt i alla fall. PSG hade mindre stöd än Häcken alltså. Tillbaka på svensk mark där. Amalie Vangsgård. Som hade en mycket fin säsong i Linköping. BK Häcken.
ska nu spela en cupmatch på söndag mot Kristianstad. Vi räknar nog med att det blir ett rent B-lag som spelar den matchen för att ladda inför returen som Häcken prioriterar. Tittar man på expected goals, som vi inte har med just den här grafiken, så hade Häcken 1,89 medan PSG hade 2,09. Skotten på mål och skotten över lag är till fördel för PSG, och så även hörnorna. Tittar också på passningarna, så har Paris betydligt fler passningar eller passningsförsök och också lyckade passningar. Här har vi den 19:e minuten och detta är höjdpunkter ifrån den här matchen, och det är Karchawi som avslutar. Jennifer Falk klarade det. Och sen kom också 1-0 målet i 23:e minuten. Chawinga nickade och Jennifer Falk fick se hur hennes retur gick in i mål genom Ava Gaetino. Första målet i Champions League-turneringen för henne. Ovanligt att se Häcken släppa in mål på en fast situation. Chawinga får stå helt omarkerad, och man kan inte släppa en sån målskytt omarkerad. Kafaji hittade sen med den här underbara bollen till Andegård. Andegård som kommer vara avstängd i returen. Och det är riktigt, riktigt illa för Häckens del. Det är en av de absolut viktigaste spelarna. Tillsammans med Rosa Kafaji. Som fick se målet när räddare, men inte returen. Ännu ett mål i Champions League för Rosa Kafaji. Och man undrar vad De Almeida håller på med, som inte löper i maxlöpning framåt den bollen. De Almeida som sen fick den här möjligheten att revanschera sig, men topplade den mot mål. Ja, det är PSG som varit i Champions League-final vid två tillfällen, men ännu inte vunnit den fina titeln. Och kanske är det just Chawinga som ska skjuta PSG till en Champions League-titel den här säsongen. Här var det nära, men det var korrekt avdömt, bortdömt för offside. Sen ännu ett läge för PSG. Precis innan här hade ju Häcken haft ett fint anfall. Men istället Chawinga, och från sådär nära håll så missar hon inte. Ja, hon är en bergsäker avslutare in i straffområdet, framförallt med vänsterfoten. Ja, jag undrar om den Nelhager saknas ganska mycket i Häckenförsvaret. Sen fram till 84 minuten och Häckens enda riktiga chans till kvittering när Rosa Kafaji sköt. Men polskan Katarzyna Kiedźniak visar vilken världsmålvakt hon är. Vi ska runda av härifrån Hisingen. Jag, Marcus Bylund, säger därmed tack och god kväll härifrån. Men glöm inte att ni kan se alla matcher i damernas Champions League på DAZN. The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas.
hang on. It's only a hurdle. It's only gravity. It's only a setback. It's only a number. It's only a tackle. Job done. And it's not even lunchtime. But it's not about speed, it's about getting it right. You don't want your wall to end up looking like the Leaning Tower of Pisa. There's a reason why the line's there. We lay to the line. Make your sure skills are more valuable than you realise. Teach part-time in further education and change lives without changing your career. Search Teach in Further Education. Barclays, we've made a record-breaking commitment to women's and girls' football. But invested in so much more. In confidence. In leadership. In being part of a team. For us, it's about more than football. It's about creating a brighter future together. Barclays, here for every goal. This is you. On your first day as a teacher. Anybody? This is a class you'll inspire. Alien? No. Life. Really inspire. This is a lesson you'll learn from her, him, and then. Here's the day you're put to the test. Come on! And this is the day we bring it home! These are all the lives you'll shape. This is the one you'll shape the most. Search Get Into Teaching. For Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Amazon.